29. Jennifers månadshyra är 5350 kronor. Den ska höjas med 4%. Beräkna den nya hyran. Så har vi förändringsfaktor igen. Är lika med. 100%, de ska höja. Då adderar vi med. Hur många procent är det? 4%. Hoppas att ni blir inte störda av de som är ute. Sen har jag 104% eller 1,04. Okej, så nya värdet eller nya hyran är lika med förändringsfaktor dividerat med gamla värdet. Förändringsfaktor 1,04 multiplicerar med 5350. Så om vi använder vår miniräknare. 5350, eller så, multiplicerar med 1,04 så får vi 5564. 5564 kronor. Vill ni lösa det på annat sätt så har vi 100% motsvarar 5350 kronor. 1% dividerar vi båda med 100 så 53,50 kronor. 4% blir det. Egentligen, ni kan göra så här. 100, ja, jag gör så här. 53,50 kronor multiplicerar med 4. 53,50 multiplicerar med 4 så har jag 214 kronor. Så den här är ökningen då i kronor. Så för nya hyran blir det 5350 adderar med 214. Så hoppas jag att vi får 5564 kronor. Nya hyra. Så det finns ett annat sätt att göra det. Ni får göra så här. Det kanske kan ta en annan penna. 100% motsvarar 5350 kronor. 104%. Därför är den här ökat med 4%. Det vet inte vi. Så vi löser den. X. Det här är nya hyran. Så min X är nya hyran. Dividerat med 5350. Är lika med 104. Dividerat med 100. Så om vi multiplicerar båda led med 5350. Så jag hoppas att om ni multiplicerar den allihopa så får ni 5564 kronor. Hur gör jag det? Så 104 dividerar med 100 så fick ni 1,4. Nej, 104 inte 140. Dividerat med 100 så fick ni 1,04. Och sen multiplicerade med 5350. I princip samma som vi har gjort här.